Speaking Swedish is often the main issue for many students. People have a tendency to leave it on the side until they feel they won't make any mistakes. Also, it can be difficult to find people to practice with. Which is why I bring you 7 tips on how to improve your speaking by yourself, without teachers or language partners. Oh, and also, if you like these videos, do not forget to subscribe. Nu kör vi! Det första tipset är: välj din dialekt. För vissa elever kan det ofta vara svårt att imitera ljud från en viss dialekt, samtidigt som de imiterar en annan dialekt helt perfekt. Det här tror jag oftast har att göra med just vilket språk man har som modersmål. Men poängen är att håll dig till en och samma dialekt. Uttala inte vissa ord med den ena och sen andra ord med den andra. Jag har till exempel en typisk Stockholmsdialekt. Men det kan mycket väl vara så att skånska passar mycket bättre för just dig. Du hittar också en länk i kommentarsfältet här med info om skillnaden mellan de största svenska dialekterna. Tips nummer 2. Öva, spela in och fortsätt öva. Lyssna på när svenskar pratar och spela in det själv när du säger samma meningar. Och jämför sen hur det låter. Ja, det här kan vara väldigt jobbigt för många, men det kommer att hjälpa dig sjukt mycket med att imitera det svenska autentiska uttalet. Jag har förresten 2 videos, om du inte redan har sett det, om just uttal, där jag läser upp varje mening långsamt och sen snabbt. Kolla gärna in dem och öva på just det här att säga dem på båda sätten, tills du känner dig mer bekväm med att säga dem snabbt. Tips nummer 3. Prata mot en spegel. Jag vet att många har svårt för att avgöra hur bra man låter när man lyssnar på sig själv. Och i det här fallet så rekommenderar jag att ta fram en spegel och använda videor för att se hur svenskar rör munnen och läpparna när de pratar. Och sen försöka imitera rörelserna. Det 4:e tipset är: prata med dig själv. Det här är något som du kan göra både högt och helt tyst i huvudet. Föreställ dig att du är i köket och lagar mat. Du kan beskriva precis allting som du gör. Jag hackar löken. Jag öppnar kylen. Spagettin håller på och kokar. Om det finns folk i närheten så räcker det självklart med att du bara tänker det för dig själv. Det kommer fortfarande att hjälpa dig att bilda meningar och att inkorporera svenskan i ditt dagliga liv. Tips nummer 5. Koppla ihop svenskan med en vana som du redan har. Att skapa en ny vana där man lägger ner 15-30 minuter varje dag på att öva på ett språk. Det kan vara rätt svårt att få till. Det är därför jag rekommenderar att försöka göra det samtidigt som du gör något som du redan är van vid att göra. Det kan vara när du väntar på tunnelbanan på vägen till jobbet, när du cyklar till jobbet, när du lagar mat, etc. Okej, tips nummer 6. Fokusera inte på accenten, fokusera på uttal. Såvida du inte har lärt ett språk sedan du var barn, så kommer du nästan garanterat att ha en accent när du pratar det. Och ja, folk i Sverige kommer att höra antagligen att du har en annan bakgrund. Men ingen bryr sig så länge du pratar på ett sätt som alla förstår. Så, fokusera på det svenska uttalet. Och framförallt på de ljud som är väldigt annorlunda från ditt eget modersmål. Det kan ta väldigt lång tid för musklerna i halsen att vänja sig vid att skapa alla de här nya ljuden. Och i början kan det till och med göra ont. Men så fort du har nailat det så kommer alla svenskar runt dig att förstå allt du säger, oavsett om du har en accent eller inte. Det 7:e och sista tipset. Ditcha språkapparna. Okej, jag säger inte att du inte borde använda dem som stöd. Men huvudproblemet med de här apparna är att de ger ofta en bild av att man gör framsteg som ofta inte stämmer. Så lita inte på apparna när det kommer till att bedöma din talförmåga. Bedöm istället din talförmåga utifrån hur säker du känner dig på att prata språket efter att du har följt de här övningarna i 1 eller 2 veckor. I hope you'll find these tips helpful. And also, if you got any useful tips of your own, please leave a comment below. Vi ses!